Målvaktslasse stod nu mellan mina två största möbler i hemmet. En porslinsdalmartin och 12 knäckebröd. Han glänste. Glänste som bara målvaktslasse kan. Han hade precis svurit mig skithögt i örat och slagit mig på det andra. Jag hörde knappt någonting. Ett tungt rungande skakade vyn, men målvaktslasse var stadig där i. Han hade kallat mig lebbi och bull och jag hade reagerat med en avhysning. Därav runget. Nu plottrade han min mocka full med pillesnus och stod härliga till. Åh. Jag skrevade pustandes med löpen riktat rakt mot flintapinnarna på Ale stenar och rakt mot vädersträcket. Jag fylldes av en luft men också av Lasse. Jag flämtade muskulöst och välte min transparenta skakis. Lasse lackade och gav mig en stenhård knytnävsmums mitt på ryggslutet. Jag föll till marken. Jag hörde en mås. Jag blev kåt igen. Lasse hade redan hunnit ner för branten när jag kom ifatt honom. Dra åt helvete, din jävla brantfitta, sa han. Jag blev kåt igen. Jag grabbade tag i krusbärsbusken bredvid mig och körde upp den mellan blåtirorna. Åh,